Nu ska jag lära dig en teori om undertext som gör att din dialog börjar leva. Men innan vi kör igång så kom ihåg att här nere i textfältet så finns en länk till alla avsnitt i den här serien om du vill titta på andra avsnitt. Och sen kan du också prenumerera med den där lilla knappen här nere. Men nu ska vi ta och undersöka det mystiska med undertext. I avsnitt 10 pratade jag om undertext. Man kan säga att det är själva grejen med litteratur, nämligen att det händer saker på ett plan och samtidigt på ett annat plan. Det i avsnitt 10 var en förklaringsmodell. Nu har jag tagit fram en annan förklaringsmodell som jag tycker faktiskt är lite bättre. För vad är då det här med undertext, ja det är egentligen det som gör litteratur till litteratur. Litteratur är ju komprimerad tid. Alltså vi kan inte låta personerna säga och agera så som de gör i det vanliga livet. Det skulle bli alldeles för tråkigt. Nej, vi behöver sätta in människor i en kris och se hur de reagerar. Men det är också väldigt intressant då att de säger en sak och kanske tänker en annan eller att de håller tillbaka vissa saker. Det vill säga, vi jobbar med två plan när vi jobbar med människor i litteratur. En karaktär verkar hedlig, men gör samtidigt udda saker. En karaktär har ångest, men pratar aldrig om det. Om din dialog, eller din scen, inte funkar så kan det bero på att du inte riktigt har greppat det här med undertext. Men det kommer du göra hädan efter. Förklaringsmodellen med karaktärernas två lager, den fungerar bäst när människor möts och pratar. Men den kan även fungera i en inre monolog eftersom ett tänkande, eller en inre monolog, är egentligen är ett möte med publiken eller med läsaren. Karaktärer består av två plan. Ett civiliserat plan och ett ociviliserat plan. De här planen interagerar, de existerar samtidigt. På det civiliserade planet där vill människorna vara professionella, de vill vara civiliserade, de vill inte ta risker. De vill vara vän med alla. På det ociviliserade planet där tar människans inre begär och behov över. Där vill vi säga och agera så som vi känner för. Vi blir känslomässiga här. Men för att de här två planen ska fungera i en gestaltning krävs det att minst en av karaktärerna driver ett projekt. Alltså vill någonting väldigt mycket just nu, just i detta nu. För om inte projektet finns, då kommer det bli stillastående. Det är projektet att någon vill extra mycket. Det är det som gör att det händer någonting mellan karaktärerna och det är bra om projekten eller projektet innefattar den andra i rummet. Till exempel, det är mycket mer effektivt om någon vill skilja sig från den andra än att den här personen i rummet vill skilja sig från någon annan som är utanför rummet, för då blir det prat eller om den här som inte är där. Och det kallas för skvaller. Det är inte lika intressant, det blir en li inte lika laddad scen helt enkelt. I ett möte är det viktigt att någon driver. Någon måste alltid driva, men det här drivandet varierar oftast. När du lägger på de två lagren, projekt och att någon hela tiden driver, då får du en väldigt levande dialog, ett levande möte. Den som driver behöver inte vara hög status. Nej, du kan, du kan vara lågstatus och säga ”Kan du hämta min medicin?” Då driver den karaktären, men den är inte högstatus. Nu ska du få göra en övning för att själv testa det här. Nu ska jag ge dig bakgrunden till en dialog som du ska få skriva. Två kompisar pratar om vad de ska göra efter gymnasiet. De är artiga, men å andra sidan visar de sitt innersta. Den ena vill bort från förorten och göra något stort. Den andra vill ta ner den ena på jorden eftersom hon inte vill bli ensam kvar här. Ja, där fick du någonting att fundera över och skriva utifrån. Och jag lovar, om du jobbar utifrån den här teorin med karaktärernas två plan, det civiliserade och det ociviliserade, så kommer din dialog och dina möten att bli mycket mer intressanta och laddade. Lycka till med romanen!